morgon alla goa tubare och alla andra förövriga människor också. En härlig strålande solig dag idag, men kallt ute. Det är väldigt kallt ute. Jag tror vi har 9 minus just nu. Och jag gör det här en snabbis det här. Jag var alltså inspelad en snabbis. Inget annat. Nej, det finns inte möjligt. Det finns ingenting att snabba på här. Barnen sover. Det är kallt ute. Det är 9 grader kallt. Och jag brukar gå ut klockan 9 med playa, men nu var det så kallt så tänkte jag avvakta lite grann så det blir lite varmare. Men jag ska strax gå ut med henne. Men mitt budskap är till er alla. Jag bugar och tackar så hemskt mycket för alla era fantastiska hälsningar och värmande och goda kommentarer. Jag är överväldigad. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka er alla mer än att säga tacket. Tack från djupet av mitt hjärta till er alla. Ingen glömd, ingen... Jag har inte glömt någon, hoppas jag. Det ska gå fram till alla, var och en. Men jag vill också poängtera det att ni som så hemskt gärna och snälla som ni är vill swisha till mig och så vidare. Jag vill bara säga det, jag tar gärna emot det, men inte just nu, för det är inte aktuellt ännu, för att vi har inte sett vad det här kommer att leda till. Personligen så tror jag inte att det här kommer att leda till något åtal eller någonting sådant. Det tror jag inte. Jag kan ha fel, absolut. Men jag hoppas och tror inte att det ska göra det. Men om det skulle vara så att det skulle gå så långt att det blev ett åtal och jag eventuellt skulle bli fälld och få böter eller bli bötfälld, och det är väl det vanliga är ju att man får betala 500 kronor till brottsoffermyndigheten och sen då eventuellt påföljden i form av böter kanske, jag vet inte. Men jag vill poängtera bara att det är inte aktuellt just nu, men skulle jag bli inställd till rätten, på inkallelse till rätten, och om jag skulle bli fälld så att säga för olaga hot eller vad de påstår och få bötesstraff då, så det är klart, då kommer jag tala om det här, och då kommer jag lägga ut ett nummer på en lapp jag har skrivit som ni kan inte swisha. Jag vill inte ha swish, utan då vill jag ha det på ett bankkonto som jag har, som är finns inte en krona på det. Men då vill jag ha det på det kontot i så fall. Och så vill jag att ni skriver gåva, ingenting annat. För att det är nämligen så här, Skatteverket är tydligen på folk som tar emot swish och då ska de skatta på de här pengarna. Så därför vill jag i så fall att ni skriver gåva, och så kommer jag lägga ut det numret på Swedbank har jag. Jag har Swedbank och jag kommer lägga ut det på en film i så fall när det blir aktuellt. Om det blir det, men vilket jag hoppas att det inte ska bli. Men jag vill bara tala om det i förbegående så att ni vet vad som är här, vad som gäller. Sedan så ska jag berätta för er också att igår kväll jag satt och retade på det här med poliserna. Deras, alltså, som jag sa tidigare, de var jättetrevliga. Och det är många gånger så. Och jag har ju sett det på filmer också. Och filmer är ju ofta verkliga, alltså relevanta. Men jag tänker på då att poliser är inställsamma. De snärjer personer liksom att vi är kompisar. Berätta nu, jag säger ingenting och sådär, va. För att få den som är misstänkt att prata. Och det kan ju vara i syfte här också, det vet jag inte. Men de var väldigt trevliga i alla fall och så vidare. Men jag satt och retade mig på det här igår. Att de klampade för det första in med skorna på utan att torka av sig på dörrmattan eller någonting. Och klampade omkring och gick omkring här. Och de frågade visserligen och jag sa ja, att de fick kika. Visst, det gjorde jag ju. Men jag retade mig på detta ändå. Så igår kväll när jag satt här och retat upp mig tillräckligt, så skrev jag ett brev till JO angående detta. Jag gjorde en JO-anmälan angående det här som hände när de kom hit och inte legitimerade sig, ingenting. Och nu vet inte jag om det leder till någonstans, men jag har i alla fall gjort det. Jag har gjort en JO-anmälan
om den här händelsen och hoppas att de får en smäll på fingrarna. Det hoppas jag verkligen. Inte för att de var otrevliga, det var de inte. Men jag tycker det att beteende de... Ja, för det första kunde de ju torka av skorna på mattan, tycker jag i alla fall. Och sen då legitimera sig framförallt. Det är det viktigaste. Legitimationen, det tycker jag var det viktigaste. Och att de presenterade sig då, va? Inte bara så att jag är från Säpo, utan tala om visa i IG. Och sen även om frågan fick gå och rota här och kolla, så tycker jag att de skulle haft någon husrannsakningsorder. Men som jag har sagt tidigare, där hade de ju fixat med telefonsamtal till en åklagare, bara så hade han sagt okej. Okay. Men jag vill ju gärna se det på pränt, på papper liksom, eller ja, de visat mig på telefonen att de har fått tillstånd. Men som sagt, det är alltid lätt att vara efterklok. Och som jag sa, jag blev så jävla ställd och överrumplad. Jag öppnade dörren och stod 4 stycken människor, 3 uniformerade och 1 civil. Vad i helvete, jag fattade ingenting. Så att då är det alltid lätt att se i backspegeln och säga, varför sa jag inte det, varför gjorde jag inte så, bla bla bla. Ja, ni vet själva. Jag tror ni skulle reagera likadant som jag kanske. Det finns ju kanske de som är tuffare så när det gäller. Men jag är liksom inte bråka. Jag är inte någon bråkstak utav mig på det sättet. Det är jag inte. Jag kan vara stor i käften och verbalt kan jag vara jävligt tuff. Det kan jag vara. Men bråk och slagsmål, jag har aldrig funnits i mitt liv. Det är nog det minsta jag varit med om. Och har jag varit med om det så har det varit i min yrkesutövning när jag jobbade som biljettkontrollant på Göteborgs spårvägar i 11,5 år. Det var det mycket fighter ibland och slagsmål, men det var ju inte på personliga skäl, utan det var ju av andra anledningar, att folk som ville komma undan och inte betalat och skulle slå sig fria och så vidare, så var det en annan sak. Men då har jag varit med om att fightas, men privat, nej, aldrig, nästan aldrig. Jag pratar hellre än slåss, och jag går hellre där i plan med svansen mellan benen. Jag skäms inte för det, utan jag går hellre, jag flyr hellre än illa fäkta, som det heter. Det gör jag. För våld, det löser inga problem. Det ser man på krig, bara på krig. Vad löser det? Du går ut i krig och så får du en kula i huvudet och ligger du där. Dör ingen jävel som bryr sig om det. Vad har du vunnit på det? Det enda som vinner på det är han som sitter på tronen. Stefan Löfven Company eller någon annan. Så han är i Syrien, han är den jävla grisen, Al-Assad eller vad han heter. Det är ingen som, det är bara han som vinner på det där. Folk offrar livet, Ceausescu i Turkiet. Nej, inte Ceausescu, han är, vad heter han i Turkiet? Erdogan, vad han heter. Det är också sådana här jävlar som, när de militärer försöker göra en kupp och skickar ut folk, då sitter han själv säker. Och så dör de på grund av honom. Han skitlar dem som gick ut och gjorde detta. Han bryr sig inte om det, om de dör. Bara han får behålla makten och kommer till makten. Det är så de fungerar, de här jävla svinnerna. Vi bevarar mig väl. Alltså, jag skulle inte kunna sova på nätterna om jag hade varit som honom. Eller alla diktatorer eller vad det nu är. Jag skulle aldrig kunna sova på nätterna och känna mig lugn och trygg. Aldrig. Men vi är olika människor allihopa. Mina kära vänner. Så ser det ut. Nu substitut kan man säga. Nu är klockan 9:30. Nu ska jag klä på mig och gå ut i kylan med den lilla dockan där nere. Hon ligger bakom rompan på sin mamma eller Matte där nere och sover. Men nu ska hon fan med ut i kylan tillsammans med mig. Men mina vänner, ni får ha en jättefin helg. Var rädda om varandra, ta hand om varandra. Och återigen, tusen tack. Från djupet av mitt hjärta till er alla. Så är det. Kram om er. Tjingeling.